Det var så här det började, med en annons i Jordbrukarnas föreningsblad om handdukar. Grundaren och fotomodellen Olle Blomqvist från 1958, 1969, 70, 80-tal, 90-tal in i e-handeln. Logistiken är en viktig komponent i att minska avståndet mellan oss och kunden. Det kanske inte är den fysiska transporten så mycket som informationen. Att skapa en känsla av att allt är under full kontroll hela vägen. Från att jag har lagt min beställning så börjar man redan ana att den är på väg. Ett exempel på hur tät samverkan kan skapa nya produkter, det är vår 24 timmars service där man till och med kan beställa på söndagar och få leveransen hem till sig på måndag. Och det kom fram tack vare att vi förstod hur PostNords logistikprocess var uppbyggd. Man börjar alltså sortera veckans arbete redan på söndag kväll och det utnyttjade vi genom att få en avhämtning hos oss. Varje dag så sorterar vi här cirka 100 000 produkter som blir till 25 000 kundpaket. MyPack har kanske sin vagga här på Ellos Group. I ett osökt tillfälle så diskuterade vi hur vi skulle kunna göra en mer effektiv lösning i Norge. Och tillsammans med nyckelpersoner inom posten vid det tillfället så tog vi fram ett upplägg som bygger på samma koncept som i Sverige, utlämning via butiker och annat. Och det fick sedermera namnet MyPack. PostNord har ju flera strängar på sin lyra. Vi anlitar ju det som förut heter Posten meddelande, det vill säga att vi skickar våra trycksaker och kataloger med PostNord. Och för viss del av vår printade kommunikation anlitar vi också Strålfors. Paketet med förväntningar lämnas ju ut av någon annan än av oss, vilket gör att det är av avgörande betydelse att den utlämningen, den leveransen, sker på ett positivt och servicevänligt sätt.